Diğer yemek hem de pizza resepti. Ust, tomato, kebap. Bu daha ya. Nüşke gotolma edo. Hero. Oh neydi Brinder? Oh ne. Om dönget. Jag kommer få ändå pengar av försäkringen. Kaninen är med moroten. En dag ska du klara dig väl, men glömde stänga buren till kaninen. Då kom en dum tjej och snodde kaninen med hjälp av en morot. Klara kom hem och insåg att kaninen var borta. Efter stund kom kaninen hem och de blev jätteglada. Den. Åh, hjälp! Gud, jag brinner! Okej, ta det lugnt, ta det lugnt. Ta det lugnt. Åh nej, jag ser så hemskt ut. Jag kommer ta självmord. Hej då! Hej! Hej då! My little unicorn. Wee! Ah! Splash!